Starten på Ski Tour Canada slutade med en ny svensk sprintsuccé. För sjätte gången den här säsongen fick Stina Nilsson kliva upp på prispallen efter ett världscuplopp. Och än en gång blev det en final där sprintvärldens tre helt överlägsna åkare fanns med. Majken Kaspersen Falla, som leder sprintcupen, gick i mål strax före Stina Nilsson på andra plats. Ingvild Flugsta Östberg var en smula blekare än vanligt, men spurtade sig in på femte platsen. Nu väntar en stenhård kamp om andra platsen i sprintcupen mellan Nilsson och Östberg. Två sprintlopp återstår och bara 11 poäng skiljer till norskans fördel. Jo, nej, men jag tycker det är jättekul att det är fight om positionerna ända in. Liksom det här är ett krig vi startade i Kusam och liksom ska avsluta i Kanmo. Liksom. Så att det har varit fight om positionerna hela säsongen och det ska bli kul sen att få summera det sen.